Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska ni få se någonting riktigt roligt, som vanligt. Det är så här att jag har en liten serie här på YouTube där jag trollar med i random duos. Så jag tänkte, jag bestämde mig för att låtsas vara från Indien och jag förvarnar er. Det låter inte jättebra. Det låter inte jättelikt att jag är från Indien, men jag försöker i alla fall. Och jag hamnar med en svensk. Okej, okay, och det blir riktigt roligt i alla fall. Du kollar in hela videon, skriv en kommentar vad ni tycker. Var det kul, var det tråkigt? Eller skriv något nice, eller tråkigt, eller skriv vad ni vill. Men innan vi rullar igång klippet så får ni jättegärna, som vanligt, adda mig på mina sociala medier. Jag har just nu en giveaway också. Länk finns i beskrivningen. Jag ger iväg en musmatta från Xtrfy. Där har ni den. Kolla in den, jättelätta steg. Ni ska följa mig på Snapchat, ni ska följa mig på Instagram, ni ska följa mig på YouTube, ni ska följa mig på Twitch och ni ska följa Xtrfy på Twitter. Okej? Men släng gärna i vägen like med på detta klippet och subscribe om ni inte är subscribade, så hörs vi i nästa video. Ha det gött, hej! Hallå? Hello? Hello, where are you from? Sweden. Sweden? Yes. Okej. Okay. Han är svensk. Han är svensk. Han är från India. Okej. Okay. Can we land the Haunted Hills? Okej. Okay. Oh, han är svensk. Han verkar inte veta vem kebabstreamaren är. Vad ska jag säga? Where do you live in Sweden? Halmstad. Oh, Halmstad. Mm. You have many water. Yeah. Han bor i Halmstad. Vad fan, prata svenska? Nej, jag kan prata svenska sen. Jag ska skriva fråga om han gillar YouTube och sånt. What do you do in Halmstad? Like, I'm playing and I go out with my friends. Okay, have you been in India? No. You like to go to India? I never been in India. Do you like to go to India? I don't know. It's a beautiful country. Åh, vad söt han är! Oh my god, Isabel, det här borde du höra. I have splash for you. Okay, I have minis. Can I have one mini? Yeah. There's an enemy east. How old are you? 11. 11. Do you like YouTube? Yeah. Do you watch Fortnite on YouTube? Yes. Here's somebody. Ska jag snacka svenska eller? Vad tycker ni, streamen? Ska jag snacka svenska? Eller ska jag vänta lite? One shot. Okej. Okay. Good job. Nice. Who is your favorite YouTuber? I don't know. Do you have any Swedish YouTubers? I don't like Swedish YouTubers. I like English YouTubers. I know one Swedish YouTuber. Okay. You know Citrus? Citrus, no. Va? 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 Han vet inte ens vem kung Citrus är. Då kommer jag ju aldrig veta vem jag är. Oh my god, han rådissar. My favorite YouTuber is like Face Clan. Face? Face Clan. Face Clan? Mm. Okay. I know some English, Swedish words. Can you help me translate? Skriver han något nu? Hello, can you help me translate? To what? I know Swedish words, but I don't know what it means.
Okej, så... Ja, hans engelska är riktigt bra. I know a word, gris. Oh, gris. A pig. Pig, ah, okej. Gris. It sounds like Greece, you know, country Greece. Vad ska jag fråga? Prata svenska, ska jag göra det? Sen, snart. I know another word you can help me with. Yes. Helvete. Helvete. I don't know how to explain it in English. Is it a good word? A bad word. Helvete. Okay. Can I have a sniper scott? Scott. Yes. Scott. Ska jag ge lite pika att jag är svensk, okej? Okay? Vi ser om han kommer ihåg det. Då ser man fattar det. Are you only 11 years old? Yes. How do you know so good English? I don't know, but my cousin knows a bunch of English, so he helps me sometimes. Okej. Okay. Han är ju skitbra på engelska. Jag vill fråga något kul. Kom igen, chatten nu. Hjälp mig med något kul att fråga. And in my school, we learn English too. I have been in Tule Sand. Oh. Do you know what it is? Yes. Tule Sand. Tule Sand, yes. Alltså. För er i streamen som inte fattar det. Tule Sand är en stad, eller så här, ort i Halmstad. I've never been there, but I know what it is. Is it close to you? I've never been there, but I know what it is. Okej, okay, jag ska göra en rolig grej. Jag ska låtsas skrika på mamma closer. Och hålla i micken. Ska jag göra det? Jag snackar engelska och sen så bara liksom, mamma! Låtsas att jag glömmer att hålla i micken. Det här hade varit kul. Han är 11 år gammal. Do you know who Dakotas is? Dakotas, yes. Can you hold minis? Yeah. Jag ska först fråga om man vet vem kebab är. Jag ska först fråga om man vet vem kebab är. Can you hold these minis? Mamma! Yeah. Sorry. Oh shit, sorry. Nu måste han fatta. Let's go. The storm is coming. You don't know any Swedish YouTuber? Nope. You don't like the... There's somebody. People here? Yep. Helvete då! Jag kommer dö! Hjälp! Nu säger jag det, nu låtsas, nu vet han vad jag är.
fan med. So you... What? What did you say? So this one's... Double bicep. Are you svensk? I come from India. I don't understand Swedish. What do you mean? Like... What? Nothing. Do you know who kebab is? Kebab? Yes. I have... maybe. Va? Vet du inte vad kebab är? Skojar du? Jag visste att det skulle vara svensk. Nähä, det visste du inte. Nähä. Vad tråkigt att du inte kollar på några svenska youtubers. Ibland kollar jag på dem, inte hela tiden. Men du borde kolla på kebab, för där kommer du snart upp. Va? Du borde kolla på kebab, för där kommer du snart med. Okej, jag ska söka på din nu. Nu söker han på mig. Fan vad kul att han inte visste någon svensk. Hallå? Är du kvar? Hallå? BCFZ97. Kebab anropar BCFZ97. Hallå? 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 Kan du höra mig? Ja, jag hör dig. Okej, bra. Har du gjort en no-kill challenge? Ja. Okej, då gör jag då, ja. Vadå? Har du hittat mig? Japp. Vet du vad Twitch är? Ja. Jag är live där, du kan komma in och säga hej. Okej. Okej, du får ha det bra. Ha det bäst. Hejdå. Tack på kebab, hejdå. Hejdå. Vilken kung alltså. Vilken kung, kan man lägga ut det på YouTube tror ni?